Hej. Jag vill vara normal som alla andra grabbar. Jag vill skrika på min fru när hon handlar för mycket. Jag vill hjälpa mina barn med deras läxor. Jag vill så mitt eget gräs. Jag vill ha min hamburgare som jag vill ha den. Jag vill hjälpa fattiga invandrare. Men allt det kostar pengar. Att vara normal är dyrt, vet du. Jag vill vara kändis. Kändis är vad som räknas. Kändis med pengar. Vilken idiot som helst kan gå upp i ett torn och börja skjuta folk med ett gevär. Det är dåligt kändisskap. Jag vill ha en bra sorten. Med mycket, mycket pengar. Vem som helst kan vinna ett lotteri. Men det tar gärna att ha pengar och kändisskap på samma gång. Så alla tittar på det och säger de, titta på honom. Titta på den grabben. Sen så ger de dig pengar också. Sina pengar. Jag hörde talas om den här snubben. Han tjänar 400 miljoner dollar. 400 miljoner dollar! I'd be happy with 50 million.